Hejsan! Tänkte visa er lite grann byta ytas linoljefärger, hur de fungerar. Men innan vi börjar så tänkte jag varna känsliga tittare, för det här är nämligen väldigt beroendeframkallande. Har ni väl börjat måla så är det svårt att sluta. Jag började måla skrivbordet där hemma och fortsatte med nattduksbordet och sen köksbordet och så vidare och så vidare. Det tar liksom aldrig slut, för att det är så himla enkelt och resultatet blir så himla bra. Jämfört med vanlig lackfärg där ni måste slipa och spackla hela tiden för att få ett jämnt resultat, så är det här så himla enkelt. Det är bara att måla ett tjockt lager ovanpå, och när ni har målat så vaxar ni med valfri kulör på vaxen. I detta fallet så har vi en neutral vit färg i botten, och vi har använt en vintagevax ovanpå. Och ovanpå vintagevaxen har vi även använt en toppvax. En toppvax som innehåller lite karnabun ut, så att den faktiskt har en ganska hård yta, ungefär som golvvax, vilket gör att den stelnar på ytan, gör att ytan blir lättare att torka av, så den blir mer avtorkningsbart. Och allt ni behöver, det är färgen, vaxen, en enkel pensel, absolut inget avancerat, och en valfri kökssvamp, gammal skitig köksvamp, fungerar alldeles utmärkt, för den kommer garanterat att bli skitig ändå när ni börjar vaxa. Kan vara bra med en plasthandske också, men det är väldigt enkelt att använda. Nu ska jag visa hur man gör en möbel.